Born to board that now, man, I don't Anthony Dallas. Jag undrar om inte en sån jävla ska ha en LGF-skylt på egentligen, vet du. Ja. Jag undrar om inte en sån där jävla svep han skulle haft till långsamgående fordon på. Ja, egentligen. Jag tror det. Tappar han kärran? Han märker han inte att han har tappat kärran. Har du sett? Han tappar båten. Ja, visst, jag såg den. Jag undrar om det var... Men va? Ja. Kärran var bromsad. Ja, den stannar i alla fall. Ja, för den här kärran då ju... Den stannar ju. Strök iväg. Nej. Jag tror inte han fattar att han har tappat båten. Det där har jag på film, här. Ja, du. Här ska jag fan stoppa när den kommer. Nej, han har inte fattat.